Feminister lägger stor vikt i att prata om hur män ska, eller framförallt inte, ska vara. Det kanske viktigaste av allt är att man inte ska inta offerrollen och man ska inte gnälla, för det passar sig inte när man är medlem av en förtryckande kultur, manligheten. På social media finns en ständig ström av män som inte vet vad som gäller, helt enkelt för att de nås av generaliseringar som de är helt ovetande om, att de ska ses i ljuset av att de tillhör en förtryckande kultur. Så det pågår ett ständigt tillrättavisande av män där. Det är en snårig stig som legitimeras, inte bara med att kvinnor överlag är gruppen som är eftersatt, utan även med att män överlag är gruppen som utgör problemet. Och när det gäller våldsbrott så är den skyldiga nästan alltid en man. För även om få män begår några våldsbrott överhuvudtaget är det nästan alltid en man som är gärningsmannen när våldsbrott väl begås. Men det gäller att adressera de här brotten korrekt, för tvärt emot vad man kan tro så är våld mot kvinnor inte speciellt socialt accepterat. Det är givetvis någonting positivt och vi har feminismen att tacka. Jag har själv bevittnat fysiska övergrepp där vittnen har hånskrattat istället för att bryta in, men då har våldsoffret inte varit kvinna. Jag har själv bevittnat fysiska övergrepp där vittnen har visat på utmärkt civilkurage, men då har våldsoffret varit kvinna. Att befinna sig på allmän plats är betydligt farligare för män än för kvinnor. Men kvinnor avstår i mycket högre utsträckning än män att ta sig för saker i rädslan för våld på allmän plats. Vi kan alltså konstatera att feminismen med sin enorma genomslagskraft verkligen gör nytta, helt oavsett om feministisk retorik är felfri eller inte. Få människor hånskrattar åt kvinnor som misshandlas, och jag hoppas att vi är på väg mot ett samhälle där man inte heller hånskrattar åt män som misshandlas. Det som måste adresseras är hatet. Totte Löfström hatar män, men han definierar inte man som personer med snopp. Visst, Totte är både sexistisk och vulgär, men han ger oss män en möjlighet att slippa vara föremål för sitt hat. Det är beteenden som hatas, och det här ger Totte utrymme att hata kvinnor eftersom man inte behöver definiera kvinnor som personer med fitta. Men jag är inte speciellt förtjust i det vulgära språket eftersom det finns en risk att man flyttar fokus från vad som sägs till hur det sägs. Typ att man inte ser skogen för alla träd. När man tittar på vad Totte hatar med män så ser vi att Totte till exempel inte roas av att män går med bar överkropp på offentliga platser, vilket bevisar att vi har kommit ganska långt. De allra flesta män går hellre med bar överkropp än de begår våldsbrott. Men helt oavsett vilket kön du anser dig tillhöra så är detta tillåtet i Sverige, vilket var vanligt under 80-talet och än idag badar de flesta män utan bikini. Kanske Tottes insats kan göra att synen på män utan BH blir lika sträng som synen på män som begår våldsbrott. Jag önskar att vi kunde få se en mindre hatisk retorik, och där har vi feministiskt initiativ. För vem som helst får säga vad som helst i feminismens namn, men feministiskt initiativ är ett parti med ett kontrollerat principprogram som inte tillåter att vem som helst för deras talan. Äntligen finns ett parti att rösta på, åtminstone för de feminister som står till vänster om Vänsterpartiet, vilket verkar vara en betydande mängd av feministerna, för valet till Europaparlamentet var en stor framgång för partiet.